No ball of the driver. Lord. Nej, fan! Lull, sorts fail. Very fail. Very bad. Vad fan? You're fucking kidding me, mate. Är du bakom, vad fan? What? Bakom deras bas ju. Jag skjuter folk, jag träffar inte en jävla av dem. Men det ser ut som att jag träffar dem, men de dör innan jag hinner döda dem. Jävla skit. Oh shit. Men ärligt. Ja. Vi kommer inte få en då. Nej, det tror inte jag heller. Och nu får vi spana borta på vår span igen, toppen. Eller inte. Spana på mig om du vill komma, eller ja, kanske redan. Jag är framför dig. Hur fan kom du så fort? Spana på en vattenskoter istället. Ja. Ah. Akta den inne till höger. Jag såg ju för fan att det var en egen. Död. Ey, bakifrån! Nej, han är död. Dör. Tog han. Ja. Jag fick heavy barrel till min pistol. Fuck yeah! Service star med sniper.
Nu rasar det. Vad rasar? Jaha. Nu rasar det. Nej, men vad fan jävla A12 och skit. A91 och grejer. Jag spannar på Patrik, han var inne i skiten. Ska se vart de gömmer för det. Men vad fan, bakifrån kommer den. Ja, men vad fan dog jag, aha. Du har ingen bra spam på dig alltså. Det var inte bra. Var du bakifrån eller vad fan var du? Jag är typ mitt i smeten var jag. Ja. Svara på helikoptern då istället. Jaha, lol. Ja, men vad fan. Ja, de har den. Armada B. M-com. Holy crap. Det kommer en diffusa nu. Åh, oh, granat. Fuck. Jag blev träffad av granat. Dog. Hey, what? Okej. Okay.
Nej, fan. Kom igen, låt oss få, låt oss få den, låt oss få dem. Kom igen nu. Bomb destroyed, jag fick den! M-com destroyed, woho! Fuck yeah. Det är en sån här helikopter mitt i hela smeten här. Mm. En kvar bara. Jag tar bara detta tycker jag. Nej men jävla sniper fick mig. No scope kill. Jävla grejer. Snipe på vänster. Ah ja, ja. Vart är det på dig sidan? Du spawnar väl i skogen? Nej. Jag är bättre sen nu. Hur så? Jag är bunda. Au! Jag kommer sluta som två där lag, jag tror. Om vi tar detta. Mm. Det är nice ändå, 21-11. Fan, inte helt illa. Jag får så teamkillat lite för mycket. Jag teamkillat lite för många dock. Jag är lite missnöjd över. De tog bara en kopter. Mm, men det är nere nu. Nemas problemas. Fortfarande sniper, funkar bra. Jag ska byta till A106. Jävlar. Oh ja.